prata lite om dylika ting. Nämligen den senaste fågelforskningen, mina senaste fynd. Ja! Jag tänkte faktiskt i år ta upp ett ganska så tabubelagt ämne. Som kan vara lite känsligt, så att de som tycker det här är lite jobbigt får kanske gå ut eller så ta kanske någon öl till eller någonting. Ja, okej. Och dämpa era sinnen. Jag tänkte ta och diskutera två till synes ganska disparata frågeställningar som jäckat fågelforskningen i många år. Och det är många fågelkännare och säkert många av er andra också som har funderat över de här två frågeställningarna. 1. Hur kunde Povel nå en sån enastående produktivitet under så många år, så länge? Det är den första frågeställningen. Den andra frågeställningen är: hur ska man kunna förklara att i Povels mycket digga produktion så hittar man ett antal låttexter som sticker ut på ett sätt som de flesta skulle då, eller vissa skulle då uttrycka som väldigt expressiva, mycket associativa, men andra skulle beteckna som smått galna. Hur kan det komma sig? Jag kommer att återkomma till exempel på detta. Det har framförts en rad mer eller mindre välgrundade teorier om de här frågorna. Och mina egna efterforskningar har gett ett överraskande och för vissa smått kanske chockerande svar på de här två olika frågeställningarna. Nämligen droger. Jag ska redan från början deklarera att jag har en strikt vetenskaplig syn på de här sakerna. Det är en icke-dömande inställning. Och det här är dessutom så att den här synsättet på de här sakerna är ju någonting som ni vet som tidigare inte alls var speciellt kontroversiellt, men med tiden har blivit ganska så dömande innan knarkandet blev någonting fult och stigmatiserande. Nåväl, nu ska ni få höra. Det visar sig nämligen att svaret på de här två frågeställningarna, de fanns faktiskt i Povels egen produktion. Och att ingen har sett det här tidigare, det beror med all säkerhet på så kallad confirmation bias. Det vill säga då att forskarna har varit förblindade av sina egna hypoteser och inte har sett svaret på frågan som har legat nära framför deras ögon, för att det har varit allt för obekvämt. Nåväl, jag började med att leta ledtrådar redan i låttitlarna. Och där ska ni se att jag redan där hittade klara bevis för detta. Det kan tyckas något överraskande att forskarna missat det här. Jag ska ge några exempel. Vissa av de här låttitlarna vittnar om ett mer eller mindre ymnigt droganvändande. Okej, vi börjar. Tjo vad det var livat i holken i lördag. Titta, jag flyger. Har ni hört? Knirk, knark. Det står ju rakt ut. Okej, jag fortsätter. Knäpp upp, relax, koppla av. Nu när vi börjat öppna våra ögon så ser ni att det här är mer eller mindre ett öppet propagerande för cannabis. Ja. Det var låttitlarna. Sen har vi då själva texterna.
Här har vi åtskilliga exempel. Jag nämnde ju då att det finns låtar som sticker ut och som tyder på mer eller mindre hallucinatoriska tillstånd. Vi har redan sett som exempel redan ikväll. Vi har nämnt Eugene Kork. Vi har nämnt Lingonben, en fullständigt knäpp text som ingen människa kan ha skrivit i ett normalt fungerande tillstånd. Eller hur? Eller hur? Och sen har vi ett exempel som vi inte har kommit in på än så länge. Det är nämligen Turion Turion. Det är också en välkänd text. Och den måste ju, i varje fall nu när vi vet sanningen, har tillkommit i någon slags psykedelisk psykos. Lyssna bara här. Smygande bollvört och frian i väst. Prunkande grisfot. Och hökan i norr. Härsan om, tvärsan om. Råder mig då. Turion, Turion, vem ska jag få? Ja, ni hör, jag behöver inte säga mer. Här nämner ju påven till och med bollmört. Bollmört är ju känd sedan långliga tider, ända sedan vikingatiden, för att vara en hallucinerisk drog som används i festliga sammanhang. Okej. Okay. Sen har vi det här då med produktionen. Det här finns det då, ska jag visa ett exempel på hur forskarna kan gå fel i sina tolkningar. Här är Claes Gustafssons biografi över Beppe Wolgers, där han beskriver då samarbetet med Paul Rammel. Claes Gustafsson skriver så här, när han beskriver arbetsprocessen mellan de här två herrarna. De ska samarbeta. Som gammal dansbandsmusiker är Povel Rammel van att jobba om nätterna och sova på förmiddagarna. Beppe går upp tidigt vid 9-tiden är han klar att börja arbeta. Povel Rammel är petnoga, filar på formuleringarna så att han glömmer tid och rum. Kan hålla på, fan till, jag blir aldrig bli nöjd. Beppe otålig, blir fort färdig, håller på mattiderna. Povel säger, han kunde lägga ifrån sig arbetspennan mitt i ett tvåstavigt ord när maten sa ifrån. Okej, vad säger nu Claes Gustafsson här? Hans hypotes är alltså att det är Povels gamla arbete som dansmusiker som ligger till, är förklaringen till att han sitter uppe hela nätterna utan någon mat, den är matglade person hela nätterna och skriver och skriver och skriver. Är det verkligen den rimliga förklaringen? Ligger det inte närmare till hans mina vänner, att han istället har använt sig av uppiggande och hungerdämpande preparat. Exempelvis kokain. Det är faktiskt så att Povel är helt explicit i denna fråga. Han beskriver i en text hur han får tag i sina droger. Han ger oss till och med råd om hur vi ska gå tillväga för att få tag i drogerna. Lyssna här. Nu trampar. Nu kommer ukulelen. Med kokain i min lilla kabin ska våran drömskuta segla i kvav. För ska man smuggla knark behöver man kumpaner från Amsterdam. Ni hör. Men det är inte nog med detta. Jag har hittat mer.
När man söker vidare så ser jag att det finns mer droger faktiskt som Povel tycks ha nyttjat för att nå sin enorma produktionsförmåga. En prestationsnivå som är klart över och med nivå med våra allra främsta idrottare och allra främsta och långvariga uthålliga idrottare. Exempelvis Gio Waldner, Ricky Brosch. Eller hur? Och förklaringen kommer här. Det finns nämligen andra preparat som gör att man blir uthållig och att man når en hög prestationsnivå. Och de här preparaten som blev förbjudna 1976, det är inte så länge sedan. Den har sedan fått en dålig klang. Men i den här texten nu som Povel sjunger, som skrevs 1983 när vågorna gick som allra högst, den har ofta tolkats som, den har ofta tolkats som att Povel instämde i den kritik som rådde vid tillfället. Men en noggrann omläsning av texten får mig till en annan tolkning. Jag läste den istället som en satir. En satir över de enfaldiga belackare som tror att det räcker att ta några piller för att nå de här enastående resultaten. Som Ricky Brosch och Povel Ramel har uppnått. Music maestro. Bola, strider får man tåla. Om man är idrottsman som vill men inte kan, ska man kuta så tar man sig en spruta av sådan lort som gjort att sport ens själ försvann. I all idrott som slägger kastning och fribrott till dem som i bassänger kråla ger steroider i gylletider. Det måste det vara anabola. I all idrott som släggkastning och fribrott till dem som i bassänger kråla ger steroider gylletider. Det måste vara anabola. Thank you.
Elvis-klass! Titta!